Nu har jag gett lite vittnesbörd om att vandra i anden och känna en maning. Och det andra var en förnimmelse. Och det tredje jag tänkte på är att få en tanke från den heliga ande. En tanke som du kanske själv inte tänker. Du kanske har varit med om det där när du säger, vad fick jag den där tanken ifrån? Ja, det kan vara den heliga ande som har gett dig den tanken. Och jag ska berätta ett vittnesbörd som hände när vi hade fått en kallelse att åka ner till Skåne till ett vanligt café, fik, och vittna om mitt helande för mina ögon. Jag har ju blivit helad i mina ögon. Jag skulle egentligen varit helt död nu, men Jesus hjälpte mig, så nu hör jag. Det är helt fantastiskt. Jag var väldigt förväntansfull att få komma ner till detta kaféet och få vittna om vad Gud har gjort och vem han är för människor som kanske inte alls hade hört om Jesus och vem far är. Men när jag förberedde mig innan så fick jag liksom ingenting. Jag brukar alltid be om det är något speciellt som Gud vill peka på. Om det var något speciellt som han ville till de här människorna som skulle komma. För han visste ju vilka som skulle komma. Men jag får inget speciellt, utan jag bara förbereder mitt vittnesbörd. Men när vi sitter i bilen på väg ner så upplever jag att den helige ande talar. Och jag får en tanke. En väldigt tydlig tanke. Jag hör tanken inom mig. Du ska säga till någon att det är inte kört. Och jag börjar nästan skratta till och säger till min make Peter att det här var ju ingenting, jag menar inte kört. Det var ju väldigt diffust. Det var liksom inget konkret. Och vad menade han för någonting, helig ande? Men jag säger till Peter att det är säkert någon som behöver höra detta där nere på kaféet. Vi åker vidare, vi har en lång resa och vi kommer fram. Jag tänker inte så mycket på det som den helige ande sa i bilen, utan jag förbereder det jag ska säga och vittna. Och jag börjar tala där nere. Det är lite folk som kommer. Mot slutet av mitt vittnesbörd så fastnar mina ögon på en äldre gentleman som sitter där. Och direkt när jag tittar till på honom så får jag den här tanken igen. Du ska säga att det är inte kört. Och jag bara rakt av berättar att den helige ande manar mig att säga detta. Och jag säger bara det, att det är inte kört. Och mina ögon är fästa på den här mannen. Och jag ser omedelbart efter jag sagt det att han blir väldigt berörd och börjar faktiskt gråta. Och jag förstod att det var han som behövde höra detta. Men jag hade ju ingen aning om vad det var för någonting. Vi inbjuder till förbön och han kommer fram och vi pratar med honom, både jag och min make. Och han berättar att han hade inte alls tänkt att komma till det här kaféet och lyssna på mitt vittnesbörd. Men hans granne hade sagt till honom att hörru, jag ska gå, häng med nu. Så han hade i sista stund kommit iväg. Samma vecka som vi är där nere så har han fått ett läkarutlåtande att de har hittat en tumör på hans lunga. En tumör som var över 2 centimeter stor. Och veckan efter så skulle han åka ner till Lund och de skulle gå ner med en kamera i lungan och fastställa vilken typ av behandling han skulle få. Nu sitter han och berättar allt det här och är förtvivlad och chockad och glad på samma gång för att han vet att Gud har talat till honom. Han kände att det var den helige ande som talade till honom, att det var inte kört. Så vi ber för honom, vi ber att han ska bli frisk. Det är en enkel bön och det är flera som har bett med honom både innan och efter också. Och vi skiljs där och sen säger han att han vill ha min makes telefonnummer ifall, säger han. 2 veckor senare så ringer telefonen hemma hos oss. Då är det den här mannen. Han berättar att han var nere på undersökningen i Lund.
De förde ner en kamera så han kunde inte tala under den här tiden. Och de gjorde en grundlig undersökning på honom. Och de hittade ingenting. Tumören var borta. Han var fullständigt helad. Gud är god. Och den helige ande uppenbarar saker som vi får förmedla. Och det här skapade en tro på att han var sedd. Att Gud hade sett honom. Han var inte glömd. Och han fick sitt mirakel. Lyssna in den helige ande. Var lyhörd. Och gå på det som han säger dig. Gud välsigne dig. Ha en fin vecka.